Mi si fa cospite. Non vorrei dare fare la scicchi in racchetta. Poi. Ma fa! Ugiore! Flua! Due! Ugiore, ma. Ma fa mi raia! Ah, mina händer fitta åt dig. Ah. Jag får något. Jag har fel på ryggen. Men varför tog det så jävla tid? Men vad så jävla skit. Wow. Pinnen helt då? Ja, men jag kan inte hålla sådär nära. Oj, oj. Det är nu den vänder sig. Jävlar! Fitta! Kan du lysa? Ja. Vill jag bara spränga? Ja, men det, nej, det är ingen gas på. Trycker... Vi trycker ner den i gruset här. Hallå. Hej, den på. Ja, men tänd bara på. Jag har ju handskar på mig. Tänd. Ja, men kryddor fixas till bil. Den flög hit för fan. Så här, jag ska filma den här själv också. Får vi sätta den? Men den åker ju... Så. Fitta, vad fan är den där på mig? Vad fan var det där? Yes! Men ta den bomben. Fan, alltså fasta den landar i elledningen. Ja, nu, vi går dit här, för det är ingenting har hänt. Nej, men vi går dit här. Den här kommer min mamma. Ja, ja. Fisten, han låter. Det låter, ja, det låter ju så jävla mycket. Det där. Ta den. Oj.